När jag började att träna, det var i 50-60-åren. Det var den gången aerobiken var på det mest blomstrande. Och så då tränade jag core, och så tränade jag något som morsomt som heter mobility, och så tränade jag pilates då. Det går jag nog på mest för att jag tränger lite utfordring. Och så yin yoga, som det är det bästa. För att jag är nog så svag i balansen, och då är det nydligt med yin yoga, för det ligger länge i de rare positionerna, det är deiligt. Och sträcka sig i 4 minuter i rare stillinger, det är topp för en gammal dame. Självklart tror jag på att jag håller mig lite friskare vid att träna än hvis jag inte gjorde det. Jag blir i gott humör. Alla blir ju det att träna, tror jag. Ingen vanskeligheter att vara förnöjd med.